Det är dags för nya här i live-studion och Expressen TV. Jag heter Jenny Petsson och med mig har jag... Elinor Svensson! Du vet vad jag vill säga, mitt namn. Jag tänkte det. Välkommen hit, allt är roligt. Mycket tv-program på listan. Verkligen, det är faktiskt bara svensk tv jag kommer snacka om i det här svepet. Och jag ska göra en liten cliffhanger. Jag kommer att använda det här, jag höll på att säga använda, ja men typ... Käkäpple, fruktstund. Ja, men typ. Vi kommer ha lite fruktstund i slutet. Och det är faktiskt jättespännande vad som händer med det. Mm. Men först och främst så ska jag ta fram... Jag tar fram två emojis. Jag tar fram de här två faktiskt. Och det är för Sveriges modigaste som går på trean. För den som har sett det så är det ju sjukt spännande. De gör ju saker som... Alltså, varning liksom. Man får inte göra det här hemma. Bara sånt här. Och i kvällens avsnitt så kommer in en deltagare. En ny deltagare. Och jag kan säga så här, spoilervarning på hela det här svepet. För jag kommer visa klipp från alla kvällens program i princip. Och jag tänker att vi ska börja med att kolla på Tova Sofia. Som berättar om vem hon är. Hon kommer in som ny deltagare. Precis innan det vi ska se. Och då berättar hon bland annat att hon föddes som Per. Alltså som en man. Men bland de första någonsin i Sverige säger hon själv som gjort en könskorrigering. Och det berättar hon om i QX. Men först presenterar hon sig sådär. Och sen så går hon in till gruppen. Och det blir alltså sjukt, sjukt stelt när hon kommer till dem. Men jag tänker att vi ska kika lite på hur det ser ut. Berätta lite om dig själv. Jag heter Tova Sofia, jag är 24, från Kungsbacka. Vad förväntar du dig att ta av tävlingen i sig? Alltså jag är här för att vinna. Du är här för att vinna? Ja. Så du är bara med för 500k? Ja. Ska jag skicka hem mig igen efter den? Ja, men ska ni köra rundan då och berätta om ni är rädda för det? Det är så lätt du, Tova. Nej. Men du ser fan inte rädd. Alltså du är säkert rädd för typ råttor eller någonting för att man inte tror att du är det. Det vet du inte. Nej. Jag kommer inte berätta någonting för dig. Inte? Du går in med och säger direkt att jag är här för att vinna pengarna. Med den inställningen så kommer inte jag berätta ett dugg för dig. Jag säger ingenting till dig. Nej, men du behöver inte. Det funkar inte i våran grupp. I våran grupp går vi efter prestation och vi vill testa våra egna gränser. Hon kommer inte få reda på någonting av oss. Men hur känns det att komma in här nu som ny lagledare? Jo, men det känns bra. Lite skrämmande så för att jag känner ju ingen här. Och jag vet ju ingenting om er. Min och Alex rivalitet upphörde i samma sekund som Tova kom in i spelet. Hon har ingenting här att göra. Jag tror inte hon är redo för någonting vad som komma skall. Ja, det var väldigt stelt där först. Jag har inte sett det här, måste jag erkänna. Men först tänkte jag så här att varför ska man annars vara med om inte för att vinna? Mm. Men jo, det är klart att man ska testa sina gränser, som han sa. Men det blev ju lite skraja killar där när bruden kommer in och sopar golvet, eller? Mm. Alltså jag blir ju lite så här, nu ska man väl kanske vara objektiv. Men jag blir lite så här team Tova Sofia, faktiskt. Ja. Alltså, ja, det är klart att man ska gå in och vinna. Det är en tävling. Det jag hade också gått in för 500k eller vad han sa. Såklart. Det känns ju lite som att de kanske ljuger om de inte bryr sig om det där. Eller ja, det är väl det som är grejen. Ja, sen som de sa också, man testar ju sina gränser. De gör ju helt sjuka saker. De kanske bara vill se hur mycket de egentligen vågar. Men du, vi måste faktiskt springa vidare för att det är så mycket att prata om. Och ett annat program som går på tv just nu är ju Biggest Loser. Och för den som kollar på det så vet man ju att Simon är ganska tuff. Han är liksom, han kämpar på bra och sådär. Men i kvällens avsnitt, spoilervarning, så bryter han ihop i tårar. Och här kan man snart se två bilder där Simon här. Här ser vi han. Här berättar han i en synk om varför. Och anledningen är inte att han är helt slut eller att han saknar maten. Utan han saknar sin familj och vännerna jättemycket. Han säger också i programmet som går på sjuan att han umgås nu med personer som är
inte hans typ av personer han brukar umgås med. Så att han saknar dem jättemycket och i kvällens avsnitt bryter han alltså ihop i tårar som vi ser här. Ja, men det är ju blod, svett och tårar i Biggest Loser som vanligt, måste vi säga. Verkligen. Mm. Då får man kolla på det om man känner sig intresserad av att se stackars Simons tårar. Ja, det är faktiskt spännande. Ja, det är jättespännande. Jag älskar Biggest Loser. Mm. Mm. Men vi... Gå vidare i tv-tablån. Ja, verkligen. För att ikväll är premiär på Kanal 5, 20.00, Hemliga miljonären heter programmet. Många känner säkert igen konceptet. Det handlar om Leif Mannerström som besöker olika personer. Och ikväll så träffar han en tjej som har drabbats av cancer 2013. Hon är inte friskförklarad än. Och grejen är ju att Leif Mannerström klär ut sig, och det är verkligen helt sjukt, man känner inte igen han, till reporter. Och kommer hem till henne och hon vet inte att det är han. Han presenterar sig som Lennart, tror jag att det är. Och hon berättar om det här och hur tufft det är. Och hon har en son också som jättesvårt att få tid till när hon måste liksom träna och sådär. Och det här går alltså ikväll på Kanal 5 premiär. Och för den som vill tjuvkika lite på kvällens avsnitt redan nu så får man kolla nu. Det som har varit absolut värsta är att jag inte kan ge allt till mitt barn. Jag kan inte ge honom ett par nya skor även om hans skor går sönder. Det kan till och med vara så att han ska på en utflykt med skolan och jag har inte råd att ge honom det. Och det är ju så fruktansvärt kränkande. Men lilla vän, det är inte ditt fel. Jag vet, jag tror att det är det jag har insett. Tänk så, du har inte satt dig själv i den här sitsen. Nej, jag tror att det är jättevanligt att man inte vågar be om hjälp. För det vågar ju, jag vågar inte. Men man kan inte med. Nej, för man känner sig kränkt och man känner sig lite förnedrad. Ja visst, hur tänker de om mig? Hur tittar de på mig när jag kommer där gående? Ja. Ja, Nathalies historia är ju skrämmande. Hur snabbt det kan gå för en ung människa. Gå från ett välavlönat jobb till ingenting. På några veckor. Så jag köpte en sån. Hör du? Oj, tack! Det här... Han kommer bli så himla, himla lycklig. Vad kul. Hon kämpar ju för sitt liv. Och hon kämpar för sin sons liv. För att han ska ha ett värdigt liv. Ja, jag vet fasen. Jag vill nog ta den här. Och bara undra, såg hon inte att det var Leif Mannerström? Jag känner ändå, så hans röst är ju verkligen väldigt... Jag förstår hur du tänker, men vet man inte... Kanske att det är han. Nu berättar jag innan att det var han. Men ja. Men just att han är så mycket på tapeten i andra. Du vet alla de här matlagningsprogrammen och hit och dit. Alltså jag bara känner antingen det eller någon väldigt nära. Så här. Tvillingbror man inte visste fanns typ. Ja, vi får se vad tittarreaktionerna blir ikväll. Det blir faktiskt spännande. Folk kanske rasar på att han är alldeles för lik sig själv. Men också random, varför Leif Mannerström? Eller så här, det finns ju många som helst. Ja. Men ja, det kan bli bra. Och mat. Ja. Du ska få det här nu. Äpplet. Ska jag? Du får det. Ja. Varsågod. Du får ta en tugga om du vill. Men det är ju för att... Mums. I kvällens avsnitt av Paradise Hotel så avslöjas temat. Och då, jag tror nästan vi börjar med att kika på det klippet och så kan du käka lite äpple medans. Skithungrig. Ingen aning, jag tror. Djurtema. Ska bli kul att se vad det är. Jag tror inte någon är redo för den här jävla veckan. Nej. Jo, jag är. Just det, är ett nytt tema nu. Ja, det är det. Jag vill att alla ska åka ut och bara... Det är säkert ett 1800-tals tema. Vad fan är det? Vad är det för tema? Äppeltema. Va? Ja. Äppeltema. Det ligger ett brev där, men det var så gammalt. Nej, det är klart inte gammalt. Men det är ingen frukost. Va? Hallå, det är ingen frukost eller någonting. Oh my god. Det ligger äpple där uppe så skyndar jag. Jag är skitnervös nu. Oh ja. Det är bara äpplen överallt.
Det där är direkt från Paradise Hotel. Nervös av äpplen, jag fattar inte. Nej, de sa ju äppeltema. Det sa ju du också när du såg det. Det jag tänkte när jag såg det här, det var ju så här, shit. Rött äpple, det var lite ormar, Eva och Adam. Ja, jag såg inte ormarna där. Nej, riktigt. Nej, jag vet ju. Men ja, det kommer i alla fall bli spännande. Så evil, precis. Ja, lite sån symbol. Men mitt äpple till dig var väldigt, det var snällt bara. Mm. Det var så innan lunch ett äpple. Ja, men hade det varit så rött som de på bilden så vet du fan om jag hade ätit det. Ja, nej men Paradise Hotel. Jag vill också påminna om uppsnacket som är varje tisdag 21.00 på Facebook och 21.45 här i Expressen TV. Men sista grejen som jag raskt måste berätta om, det är programmet som alltid får alla emojis. X on the beach. Mm. Och jag vill varna lite innan vi kollar på kvällen, en del av kvällens avsnitt. Väldigt mycket kärlek. Är man under 18 eller ja, inte byxmyndig så kanske man ska blunda nu. Ja, jag också kanske. Ja, blundar du väl. Kan någon snälla följa med bara så jag kan få komma? Alla jag vill komma en squirt och en vanlig orgasm. Tack. Men hur känns det här då? Ja, känns det bra? Ja, men det känns bra. Nej men gud. Alltså, okej. Okay. Ja, det ser jättebra. Bara kör, fucking kör. De är alla tre all over Antonia, alltså de går fucking crazy där inne, alltså. Ey, vad sjuka de är. Jag tycker att det som hände i sovrummet bland tjejerna, det var kinky och sexigt på ett sätt, men jag var ju inte beredd på det här, så jag var fan inte beredd på det här. Du kan hårdare. Okej, kör Julia för helvete. Oh my god. Okej, Julia, du måste fortsätta nu. Fattar du? Nu kör vi. Du måste alltså, komma. Alltså, vi orkar inte mer. Okej. Shit, oh my god. Okej. Nej, alltså. Det gick inte riktigt hela vägen, men vi skrattade, det var så jävla kul. Och jag tror definitivt att vi kommer göra om detta igen. Ska vi hämta en jack istället? Gud, vad frustrerande. Alltså jag kände ändå att jag gav henne liksom njutning. Så jag är fett nöjd över min insats. Jag har ganska ont i handen. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag blir alltid lika förvånad när du kommer med dina klipp. Ja, alltså jag måste ju visa lite olika delar. Vi har kört Biggest Loser, vi har kört lite Sveriges modigaste och nu avslutar jag mig med X on the Beach. Mm. Lite kärlek på slutet. Det var härligt. Ja, jo. X on the Beach alltså. Ur kvällens avsnitt ska sägas 22.00 på Kanal 5. Mycket att hålla reda på och vill man veta mer så kan man ju kolla på expressen.se/noje. Ja, det tycker vi att ni ska göra. Tack för att du var här i studion, Elinor. Alltid lika trevligt och man lär sig alltid något nytt. Jag gör i alla fall. Såklart, gå in och läs mer på Nöje på Expressen och häng kvar här i live-studion. Vi ska ta en kort paus, men vi är strax tillbaka.